Men åter till sak. I den här videon så ska vi åka från Rotebro till Stockholm City med tåg mot Nynäshamn via Älvsjö och Västerhaninge. Så ha det gött och så likea videon och prenumerera.
Thank you.
Thank you.
Jag undrar varför det inte skakar så mycket under videon. Det brukar ju annars skaka väldigt mycket varje gång jag filmar. Jag ska ha den igen i en sand.
Innan vi avslutar den här videon så tänkte jag bara säga en sak att under videon så är det väldigt inte skakigt, så det känns som att jag har stabilisator fast det har jag inte. Jag undrar varför det inte skakar så mycket, så att ja, men någonting blev det i alla fall av det.